Vilket eller vilka bråken i rutan är ungefär lika med de här talen? Motivera dina svar. Ska vi titta på en tredjedel? Om ni tittar på nämnaren, det är ju 3 gånger större än täljaren. Så om jag kan hitta någonting som är 3 gånger större, ungefär, då blir det bra. Så tittar jag den, 11 tolftedelar, nej. 8 gånger 3, det är 24. Och precis, så det måste vara den här är ungefär 8 tjugotredjedelar. Därför att om jag förlänger en tredjedel, så att det blir 24, då multiplicerar jag det med 8. Så att skulle jag ha 8 tjugofjärdedelar. Okay, den här är ju en fjärdedel. Vi använder exakt samma princip där. Nämnaren är 4 gånger större än täljaren. Så om jag skulle titta, den är nästan 10, den är nästan hel. Så om jag skulle ta 5 gånger 4 är ju 20, det blir bra. Så om jag förlänger en fjärdedel så det blir 20. Så får jag 5 tjugondelar som är ungefär 5 tjugoförstadelar. Och det här är en tiondel. Det är samma där. 10 gånger större, som vi tittar på. 2 gånger 2 är ju 20. Det är nästan samma där. 2 nittondelar. Och sen har vi 7 gånger 10 är ju 70. Och då är det samma där också. Så 7, 60 i 68 delar. Och det är ju en hel, det betyder att täljaren och nämnaren är nästan lika. Så får vi ungefär där 11 tolftedelar, de är nästan lika. Sen vi har också 47 49 delar. Nästan en hel där.